orakel för en individ. Så jag tycker att ni lär er bäst. Mina damer och herrar, det har blivit dags att dela ut det första priset. Gunilla Johansson. Lisa Nord. Patrik Lundqvist. Malin Gitt. Rickard Nordström. Sara Brunn. Vedran Mann. Elisabeth Ennerberg. Tack för att ni fortsätter att förgylla den här kvällen. Stort tack Beata, stort tack alla lärare. Vi avslutar med en hyllning.